Välkomna till Identitet, ett ställe där vi brukar samla oss. Vilka är vi? Vi skapar inom teater, inom film, inom alla typer av scenkonster. Till och med har vi en teaterskola. Ja, Identitet befinner sig på Odengatan 15 och där välkomnar vi alla som är sugna på att se något nytt eller sena som kommer från Balkan. Men också att hitta människor eller folk eller hela grupper som kan faktiskt dela vår information mot omvärlden. Staden, Stockholm, Sverige, staten eller Norden respektive hela världen. Ja, man kan gissa att en hel del folk kommer från Balkan och vi är ganska stolta över det. Ja, varför stolta? Just för att Balkan har inte det enklaste historia. Och på det sättet ibland blir det väldigt svårt att förklara alla möjliga detaljer. Men då är det enklast att skapa en pjäs eller att göra något annat som gör att folk kan förstå saker lite bättre än det som media brukar berätta om just Balkan. Som väldigt få personer egentligen förstår, särskilt vi som kommer från Balkan. Vi brukar ha våra produktioner och det är 5, 6, 7, 8, 9, 10 stycken vill jag säga. Nu, det har samlats under de sista 20 år, så långt är jag här. Och mitt namn är Jelena Mila, skådespelerska, men också producent, regissör. En som driver ganska många projekt här, både på Identitet men runt om Sverige och runt om Norden. Och också förflytta Norden lite till Balkan, det ska ni veta också. Pjäsen jag har gjort hittills, det är ihop med mina medarbetare från just en teaterproduktion. Det är Boike Poike, en barnteaterföreställning om livshotande sjukdomar hos barn. Den går inte att spelas alltså överallt och hela tiden för att jag är lite mån av idén. Så jag bevarar den tills vidare. På de som är mest intresserade för att se den kan vi anordna en pjäs och spela den. Annars är den tänkt också att vara en film som vi brukar göra med våra pjäser. Annan produktion som vi har skapat 2013, det är Empress Helena, moder till Konstantin the Great, alltså moder till Konstantin den store. Och den är nu på gång att vara en pjäs. Alltså pjäs har den varit 2013, men nu kommer det att vara en film. 2014 skapade vi, för det är 100 år av andra världskriget, då skapade vi kvinnor i första världskriget. För att första världskriget rörde inte mycket kanske Sverige som det rörde mycket Balkan. Och man kan säga lite österut länder. På det sättet var vi tvungna att faktiskt skildra den historia på den nivå vi kan det och förmedla det i Sverige. Och efter det har vi skapat som sagt en pjäs som har haft sin bok med dramatexter i 4 språk, serbiska, svenska, norska och engelska. Vi tyckte det var lite viktigt att alla språk finns med, både i Norden men också att folk runt omkring världen kan förstå det. Så kan vi spela den både pjäs och film lite överallt. Efter det skapade vi en berättelse om en kvinna som jag nämnde för hjälteflicka. Kvinna som egentligen själv deltog med sin far i första världskriget i Montenegro. Lite viktigt att skildra även kvinnor i Montenegro för att de också hade svårt. Och är också lika viktiga som alla andra kvinnor på Balkan. Och sen har vi gjort en pjäs 2018 och det ni ser mycket av den bakom mig, det är Mileva Maric Einstein, Einsteins fru. Den var viktigt för att Mileva fick ingen pris, men Albert fick den. Och folk faktiskt väldigt lite kan om henne, både i Sverige, men jag var lite förvånad när vi översatte texten från svenska, när vi hade premiären 2018. Till serbiska och spelade både i Serbien och Montenegro och lite överallt på Balkan. Folk inte visste heller mycket om henne. Man vet att hon har varit hans fru, men hur hade hon faktiskt? Mm, få
folk lite mer anade och så vidare. På det sättet, jag tror att det, den teaterföreställningen är mycket viktig att bli spelad. Delvis för att förklara kvinnor i vetenskapskretsar i början av förra sekeln. Nu pratar vi 1900-talet. För de studerade ihop 1896 till 1901. Men han fick betyg för att avsluta eller gå vidare till doktorsavhandling med intention. Och sen hela tiden ställde situationen där hon var inte ens som var kapabel att utvecklas vidare. Fast de gjorde tillsammans alla sina arbete. Typ allt som publicerades 1905 var underskriven av båda namn. Fast under en och samma efternamn, Einstein. Då är det viktigt att den pjäsen faktiskt blir spelad, och nu förbereder vi en scenario som ska bli snart en film. Och det är det vi kan säga så här högt, att vi kan spela när som helst till vem som helst, den som är intresserad mest. Och vi gör det, gästspelar, reser runt Sverige, kanske inte bäst under 2020 och 2021. 2022 verkar vara också en svårt år. Men vi tror att snart blir det dags för att sätta igång för fullt. Och för det förbereder vi oss. Men nästa pjäs som heter Till Doms, ihop med Rickard Turpin som är svensk skådespelare men också regissör. Och han har stora erfarenhet både från scen och film, på så sätt jag är bara glad och förväntar mig samarbete med honom. För det är vi två som kommer att skapa även hela pjäsen. Det handlar om en intellektuell som ifrågasätter statens eller stadens eller vilka som systemets regler. Så fort vi har ett samhälle, den styrs av en viss paragrafer, ja, lag som man ska följa. Men ibland man går lite urstyr gentemot individen, och då är det den moment där vi faktiskt ifrågasätter allt som är reglerat statligt eller det som påstås vara nyttigt för alla. Om det är faktiskt så gentemot en individ som tänker annorlunda. Och historiskt sett vi har Sokrates, vi har alla möjliga. Nu i nyare tider Assange, då har vi Handke, då har vi hela Haagtribunalen, Balkanfall och så vidare. På så sätt absolut vi kommer inte att nämna namn och inte berätta några sanna historier om någonting. Men vi kommer att befinna oss här idag i omvärlden, av slump i Stockholm. Och kanske försöka spela teaterföreställning där ena står för fritänkandet och det andra står för reglering, som inte minst angår oss alla idag kring allt som händer runt om i världen, speciellt det med pandemin. Då, den pjäsen förväntar oss nu, från februari kommer vi att sätta igång med att arbeta och sen hoppas under en sen vår att vi kommer att ha premiär på den. Så, ha koll på oss. Vi leder också en teaterskola för de yngsta. De som är sugna för att stå på scen, välkomna. Men gärna jobbar vi med de som är väldigt sugna. De som tänker yrkesmässig teaterfilm och så vidare. För att vi är här professionella och ingen lekstuga. På så sätt, kom om ni tänker på DI eller tänker på andra stora skolor runt om världen. Vi har faktiskt lite verktyg att förmedla till er. Och vad mer skulle jag säga? Ingenting. Kulturnatten är en vacker initiativ av Stockholms stad. Fortsätt med den. Vi gärna presenterar oss. Vi befinner oss på Odengatan 15, Vasastan, mitt i stan. Och ni kanske kommer att se våra lilla skyltar med just en teaterproduktion, mammaproduktion, Balkan New Film Festival förstås. Och många andra föreläsningar och allt vi gör. Både på ABF, med vilka har vi underbar samarbete, precis som med Stockholms stad. Ja, med stöd går det lite trögare, men jag tror att vi kommer i alla fall i slutet till rätt spår. Och sen självklart är vi tacksamma till Stockholm, Svenska Filminstitutet, Svenska Institutet
Och alla andra städer runt om Sverige som stödjer oss, även i Norden, nu pratar vi Norge, Finland, som står bakom våra projekt och det vi gör och det som har anknytning till Balkan. Här kan ni hitta också lite litteratur som kommer från Balkan, lite olika böcker, dikter, pjäser, historiska romaner. Och allt ni saknar från Balkan är ni absolut välkomna att vända er till oss, så fixar vi väl någon lösning på era frågor eller moment ni funderar över. Så välkomna även under Stockholms kulturnät, för att vi är här för att mingla och kanske spela någon stycke, en del av våra föreställningar, eller visa någon intressant film, fast del av den, eller bara berätta vad vi gör, hur vi tänker och hur är det läget på Balkan och jämföra det med Sverige eller någonting. Vi kommer att hitta väl något vettigt, för att det här är en kreativ verkstad som vi alla jobbar efter inspiration och efter given stund att agera och besvara på verkligheten. Välkomna! Vi ses.